för er hur man åker longboard. Först behöver man lite energidryck. Den var gammal. Nu så fortsätter vi. Okej, nu behöver vi en longboard. Nu kommer mannen. Jättebra. Okej. Första man ska göra på longboard är att ställa sig ut. Ja, så tillbaka, precis som jag gör nu. Vad är det, kameramannen? Aha! Tack, kameramannen. Okej. Nu är jag redo! Oj. Okej, vi börjar om. Nu är jag redo! Det funkar. Nästa avsnitt, hur man åker snabbt med en longboard.